Kyllä. 5 är studerat djur på engelska. Nu ser ni fakta om rävar på engelska. Lyssna noga i slutet för att svara på frågor. Fox. Foxes are omnivorous, which means they can eat everything. Foxes are like dogs, except they have flattened skulls and triangular ears. Foxes are slightly smaller than a medium-sized domestic dog. They have reddish coats and big bushy tails with white tips. The normal lifespan of a fox is 3 years, but some live up to 10 years. Not always, but sometimes foxes like to play with their catch. About 4 to 5 pups are born every spring. After a couple of weeks, the pups are ready to leave the den. Foxes are very shy. Fox attacks on humans don't happen often. How long is the normal lifespan of a fox? What do foxes like to play with? How many pups are born every spring? I vår klass finns det 2 pojkar som kan teckenspråk. Visste du att det finns i Finland ungefär 5000 döva som använder teckenspråk som sitt första språk? Nu visar Leon och Ville hur teckenspråk ser ut. Försök hänga med och försök göra efter. Hej på er! Nu ska ni få lära er mera teckenspråk på svenska. Gör efter oss! Hej, nu ska vi teckna alfabetet. Gör efter oss. A, B, E, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, O, Ä, Ö. Vi ska nu teckna hälsningar. Hej! Hej, Hej då! hej då, Bra! bra, God natt! god natt, God morgon! god morgon, God dag! god dag, Välkommen! välkommen. Nu ska vi teckna veckodagar. Måndag, Måndag, tisdag, tisdag, onsdag, onsdag, torsdag, torsdag, fredag, fredag, lördag, lördag, söndag, söndag. Nu ska vi teckna några djur. fisk, Fisk, katt, katt, hund, hund, haj, haj, dinosaurus. dinosaurus. Vi ska åka till Ähtärin djurpark på klassresa. Nu ser vi 56 R's info om Ähtärin djurpark. Ähtärit Zoo. Ähtärit Zoo är den första djurpark med djur i naturliga miljöer. Där finns 60 olika djurarter, till exempel lodjur, bäver, räv, älg, takin och uggla. Ähtärit Zoo är mest känd särskilt för björnarna. Parkens unika naturstig går mitt i den vackra naturen. Längs vägen finns det trevliga eldplatser där man kan äta och grilla. Flowpark i Ähtärit Zoo är en ekologisk äventyrspark där man uppe i träden byggt en äventyrsbana utan att skada träden. Till och med i 20 meters höjd ska man klara av olika uppgifter. I höghöjdsbanornas uppgifter ingår bland annat gungande stigar, lianhopp, gungor och vajerglid. Ähtärit Zoo camping är en trivsam campingplats vid den vackra sjön Hankavesi. Säsongen 13/2 till 4/6/2015 är biljettkassan öppen klockan 10 till 16.
En biljett kostar 10 euro. Hoppas ni har haft det roligt. Hej då!